my God. Please go back after this dunk to Damon Jones' coat. I mean, listen, we talking about practice. Kobe passed me the ball, and I shot a three. And Phil didn't want me to shoot the three. I heard him. And he's a Zen master, so he can speak to you without. Well, coach, the regular season around the corner. This is a preseason, right? We got to do this in the preseason? Are you kidding me? Part of the contract. In the preseason, we got to do this? Då var vi tillbaka med det 11:e avsnittet av allas favoritpodcast Garbage Time, Sveriges absolut fetaste basketpodd, med mig Anton Buckets Andersson och min kollega Niklas Lindskog. Hur är läget, Niklas? Läget är bara fint, tack. Hur är du själv? Ja, inte så pjåkigt faktiskt. Ja. Hur ser det ut hemma hos dig idag? Det ser ut som det brukar göra när vi spelar in. Det är nedsläckt, en liten myslampa i ena hörnet, Sean Bradley framme, tet står på här. Jaha, vad är det för te? Det är vanilj chai-te. Jaha, okej. Ja, det är ju ett speciellt val får man väl ändå säga. Uppfriskande. Det passar perfekt. Vem i NBA tror du dricker mest chai-te? Jag tror att Jeremy Lin gör det. Han är också väldigt mycket så chia pudding och chai-te. Det tror jag med. Hälsosam livsstil. Ja, extremt hälsosam. Han spelade väl in en liten reklamfilm om hur hälsosamt och fint i överlag han lever. Jaså? Ja, jag tror det. Han går runt och liksom möter upp barn på stan som ser mobbade ut och typ hjälper dem stå upp mot sina mobbar och sånt. Vadå, genom att äta hälsosamt? Ja, men jag tror han äter hälsosamt först och sen så, alltså på morgonen typ, och sen går han ut på stan och så. Så han försöker föra i bevis att äta hälsosamt är en förutsättning för att vara en god medborgare. Ja, ungefär så tror jag. Jag vet inte exakt vad syftet var, men det var konstigt. Jag ska leta upp det och lägga ut det på vår Facebook för folk se. Härligt. Mm. Ja, men han har ju annars, alltså det verkar som att han gillar det här med så här spexiga videos och sånt. Jag har sett några sådana där väldigt stageade videos när han typ ska interagera med NBA-spelare som låtsas inte veta vem han är och sådär. Och de blir aldrig roliga, för att jag tror inte Jeremy Lin är något comedy genius. Jag tror inte det heller. Jag tror folk skrattar åt honom för att han är snäll, om man vill vara snäll tillbaka. Men jag tror inte han är nog inte rolig på riktigt. Nej, jag tror inte heller det. Men han försöker i alla fall. Det får man ju ge honom lite plus i kanten för. Det gör han. Du, vi alla undrar här, har du hittat ett lag att spela i eller? Ja, jag kan ju säga så att jag ligger i förhandlingar. Jag har inte signat. Okej. Men jag är igång. Processen har startat. The process. Jag har varit ute och sprungit. Jaså? Jag har rört på mig, alltså i förberedande syfte inför den här tryouten. Har du fått ut det här på sociala medier så att alla lag vet att du är igång? Den här kampanjen kommer nog börja ganska snart, tror jag. Och det är mycket möjligt att jag kommer köra delar av den på vår Instagram, at Garbage Time Podcast. Där kan man följa min väg tillbaka till basketens finrum. Det är ju fel. Fel på väldigt många plan. För dels har du aldrig varit i basketens finrum. Så tillbaka är ju helt fel. Jag skulle säga vägen tillbaka till en genomsnittlig gympasal som luktar svett och där man får så här fotsvamp av att använda duschen. Just det. Men så det är processen. Det är jag som är processen. Och den har startat. Men jag kommer träna alltså i morgon. Ja, träna. Då är jag tillbaks på planen. Ja, med vart? Jag kan inte avslöja för mycket än. Jag har så många anbud att jag inte har bestämt mig för vart jag ska gå än, helt enkelt. Men det här kanske jag kommer annonsera också i ett videoklipp. Otroligt spännande det här. Ja, det ska bli kul, men jag är lite orolig inför min comeback. För jag hade ju föreställt mig att jag skulle få gå och köpa ett par nya basketskor och ett par häftiga shorts och sådär. Ja. Men jag har liksom, det kom så snabbt nu så att jag kommer få damma av liksom några gamla dojer. Alltså det här är till och med ett par gamla Kobe's. Nummer fyra. Alltså, jag vet inte hur gamla, men de är lila och ser ut som de är gjorda av krokodilskinn. Men det gör alla, det där är alla Kobe-skor.
Ja, men det ser ut mer som ett par skor man går på nattklubb med när man är en äldre herre än ett par basketskor. Pimpskor. Ja. Vet du vad jag spelar med för skor? Man ska passa. Nej. Jag har köpt ett par sådana här And One Tai Chi, du vet, de som är halvt vita och halvt svarta. De kom finns ut 99. Det fortfarande? De släpptes igen för typ 2 år sedan. Så jag hookade ett par från Tyskland, tror jag. Alltså, jag trodde inte And One fanns längre. Nej, inte jag heller. Men de är riktigt sköna och de håller hur bra som helst. Jag har absolut bästa skogamet på Ravens veteranbasket. Härligt, alltså. Fan, jag kanske också ska klippa ett par And Ones. Jag snackade med det med en kollega om att vi skulle köpa basketskor. Uh-huh. Och vi sa det, jag bara, fan, det är så jävla nice att klippa ett par And Ones, men det finns ju inte längre. Och så kommer du här och säger att men det finns visst det. Men fan, vi borde fixa en skodeal. Ja, alltså vi borde ha spons. Vi borde ha spons. Det är fan, det är konstigt att inte vi har spons ändå. Jag tror vi får börja jobba mer för det. Men vad då jobba mer? Vi jobbar väl svinmycket med det här. Det är liksom, vi pumpar ju ut ett avsnitt i veckan. En timme ren glädje rakt i folks öron. Det är sant. Det är sant. Jag håller med dig. Det borde regna in. Jag förstår inte vad som händer. Ja, alltså så om du jobbar på Spalding eller Adidas eller någonting, så ring. Vi hookar upp med en bra deal. Det gör vi. Det här är Sveriges mest inflytelserika basketpodcast genom alla tider. Missa inte den här chansen, för guds skull. Ni har en chans att hoppa på nu innan vagnen är full, så att säga. Ja, exakt. Precis. Get your tickets early. Ja. Ska vi gå på quizfrågor? Jajamän, det är ju avsnitt nummer 11, eller hur? Ja, det är det. Det är det. Så jag har plockat fram några frågor här på siffran 11. Fan, spännande. Mest av den anledningen att jag inte hittade en som var tillräckligt bra för att bara köra på den. Så jag har plockat fram typ 7 halvdanna frågor. Mm, så det blir som en liten tipspromenad, kan man säga. Precis, fast du slipper gå någonstans. Men ni som lyssnar på det här medan ni är ute och går med hunden, ni kan ju låtsas att ni är på en tipspromenad. Vi kanske ska utveckla en app för det här, där man, om man är ute och rastar hunden och lyssnar på det här avsnittet, så kan man liksom se en tipspromenad genom sin telefon i augmented reality. Som Pokémon Go, fast garbage fast time. För garbage time. Garbage time go. Vad tror du om den? Det tror jag på. Ska man hitta så här NBA-spelare som bara försvunnit. Man hittar Brian Scalabrini bakom en soptunna likt liksom vårt omslag. Ska man fånga honom? Vi jobbar på den. Där har vi mer saker vi behöver spons för. Någon som kan ta fram en app. Precis. Så om du jobbar på till exempel Atomico eller liknande, så kan du också ringa om du vill trycka in lite såddkapital här i Sveriges snabbast växande basketpodcast. Jajamän. Men nu kör vi. Fråga nummer 1 på den här tipspromenaden. På siffran 11 då, tema. Det här tror jag du kan. Vilken NBA-spelare skrev och spelade in en hitlåt där han bland annat sjunger om att shotta vodka ur Stanley Cup och som senare skulle bli en av låtarna på tracklistan till NBA 2K11? Ja, den tar jag. Det måste vara Ron Artest Champions. Jajamän, där har vi den. Kan vi lyssna lite på den? Moment of silence for the champions, for those who make going hard a lifestyle. Det är ju en av alltså de absolut fetaste låtarna som vi vet ändå, får vi väl ändå säga. Det är det definitivt. Vi kan väl avslöja att i uppladdningen precis innan vi börjar spela in varje avsnitt så låter vi Champions gå varm i högtalaren i sådär 1,5 minut ungefär för att komma in i rätt mode. Ja, jävla vad vilt det blir då. Ja, då är det hype. Då bara flyger te över Sean Bradley-affischen. Oh ja, så är det. Ja, vi går vidare. Fråga nummer 2. Vi vet ju att rekordet för treor i en match länge hölls av Kobe Bryant och Daniel Marshall på 12. 12-3 i en match. Men sen hängde Steph Curry 13 förra året i en match. Mm. Kan du nämna minst en spelare som har satt som mest 11 treor i en match? Och en ledtråd är att 3 av de 4 som har gjort det spelar nu i samma lag. Okej. Okay. Klay Thompson? Jajamän. Någon gamlis kanske? Ray Allen? Nej, alla är aktiva fortfarande. Eller mer eller mindre aktiva. Dame Lillard? Nej, tyvärr.
Vill du veta eller vill du ha fler ledtrådar eller vad känner du? Ge mig någon ledtråd här. En av dem draftades etta 2011. Mycket 11 här nu. Kyrie Irving. Jajamän. Och två av hans lagkamrater. Ja, J.R. Swish. J.R. Swish, såklart. Vem är den sista då? Ja, du kommer inte komma på det här, det är som så härligt. Är det Kevin Love? Nej. Deron Williams. Jo, Deron Williams. Är det Deron Williams? Deron Williams, 2013. Sen har även Dennis Scott gjort det här, men jag tog inte med honom för han är för gammal. Han är för tråkig, ja. Bra, vi går vidare. Vem vann dunktävlingen 2011? Ja. 2011, vem fan var det? Terence Ross? Nej. Fan. Vem fan var det då? Det var han, den där tråkiga, Jeremy Evans. Nej, det var det faktiskt inte. Nej. Den här personen hade med... Nej, jag ska inte säga det. Det är Blake Griffin. Det var Blake Griffin, ja. när han hoppar över bilen där Baron Davis tittar upp ur soltaket. Exakt. Den dunken. Bra, vi går vidare. År 2010 slutade Eko Örebro på 10:e plats av 11 lag i basketligan. Och förtjänade därmed utmärkelsen Årets förening 2010 av basketligan. Det finns alltså på basketligans hemsida. De fick Årets förening. Men man kollar upp Årets förening så har de en, jag citerar här nu, definition av Årets förening. Det står så här: klubb, ledare eller spelare etc. som under säsongen svarat för en markant förbättring i något avseende. Det var alltså Eko Örebro 2010. Men vänta, var förbättringen att de kom sist året innan och nu kom näst sist? De var inte med året innan, så det var ju första året klubben fanns. Men de är most improved. Ja. Most improved rookie år. Åh. Okej, årets förening. Årets förening. Och frågan är här: Eko slutade 10, vilka slutade då sist och 11 det året? 2010 sa du. Mm. Är det Jämtland kanske? Ja, det är Jämtland basket. Hur går det för Jämtland nu för tiden? Jag tror de är i slutspel i år. Jaha, men alla gick väl till slutspel? Nej, inte Malbas, alla andra. Alla utom Malbas gick till slutspel. Ja. Kunde de inte haft en tombola istället? Ja, lika gärna. Det är där det har varit hela säsongen. Malbas vann 3 matcher på hela säsongen. Så de har ju, alltså efter 4 omgångar var det avgjort. Och sen dess har de här lagen bara spelat om vilka som ska mötas i slutspelet. Onödigt. 30 matcher. De kunde ha haft ett längre slutspel istället. Ja, men faktiskt. Där man mötte varandra i så här 15 matchserier. Det finns inget lag som har råd med det. Nej, de måste åka för mycket. Kanske få mötas i en gympasal en lördag och spela liksom 4 matcher på raken. Ja, precis. Ja, det var Eko 2010. De finns inte kvar längre tyvärr. Nej, men rest in peace. Det var de årets lag. Det var enda året Eko inte slutade sist. Grattis Eko. Ja. Årets förening. Nästa fråga. 2011 års draft har vi nämnt. Den var speciell på många sätt. Flattoppen gjorde comeback med Norris Cole och Iman Shumpert. Det är den här frisyren när man ser ut som man har en helikopterplatta på huvudet. Korrekt. Ja. Samma spelare blev draftad 2 gånger i draften. Pratar då såklart om Marcus och Markieff Morris. Ja, just det. En spelare som blev draftad nummer 11 2011 och har nummer 11 på tröjan. Vem är det? Nummer 11 2011. Men nummer 11. Har nummer 11. Ja. Är det någon av Morris? Det är Markieff kanske. Det är inte Markieff. Det är Klay Thompson kan jag säga. Han har redan varit med. Dök han upp igen. Just det. Vet du vem som blev draftad 38 2011? Nej, inte på rak arm. Chandler Parsons. Chandler. Yeah. Som han har åkt och fiskat. Det kan man säga. Han har lagt ner. Han gick sönder och la ner bara. Han la ner sociala medier och 2 dagar senare la han även ner basket. Så det enda han har kvar är Tinder. Ja, om inte det räknas som sociala medier. Men det gör det kanske inte. Jag tror inte för honom. Jag såg en person hade gjort Tinder-profiler med NBA-spelares bilder på. Alltså bilder där de är civilklädda. De har inte sina NBA-tröjor på. Och jag tror inte att han skrev ut rätt spelares namn. Jag är inte säker på det.
Och sprang runt i New York med de här profilerna på Tinder och för att se vem som fick flest matchningar. Och Chandler Parsons fick överlägset flest faktiskt. Jag fattar inte det. Alltså, men vilka tog de med? De hade väl inte med typ så här Enes Kanter också, alltså, för att då är det ju lätt att vinna. Jag menar, alltså, det måste ju vara någon annan som är liksom snygg inom situationstecken. Jo, de hade med Chandler Parsons, etta, tvåa Kevin Love, trea JJ Redick, fyra Kyle Korver, femma Dwayne Wade, sexa Chris Paul, sjua LeBron James, åtta Serge Ibaka, nio Joakim Noah och tio på en matchning Dennis Schröder. Men det är hans frisyr som förstör för honom. Men jag tycker också det här med, du vet, att de hade anonyma namn, att de liksom hittade på ett annat namn men använde en bild. Alltså, hur nödvändigt är det när man visar en bild på LeBron James? Är det någon som inte känner igen honom? Nej, jag vet. Jag tror att om den här undersökningen skulle genomgå en vetenskaplig granskning så tror jag att den skulle bli nedstängd. Ja, den blir utkastad direkt. Det blir ingen Nobelpris här inte. Tyvärr. Men den flyger här. Jag köper den. Ja, det gör den. Mm. Ja, Chandler Parsons snyggast men sämst. Just det. Vi går vidare. Jag har två frågor kvar här, lite snabbt. Kan du nämna, säg, fyra spelare som har snittat över 11 assist under en säsong? Det finns 11 sådana spelare, det är kul. Steve Nash. Ja. Jason Kidd. Nej. Inte Jason Kidd, okej. Över 11 assist. Rajon Rondo. Ja. Scott Skiles. Nej, han drog väl 30 en match och sen han typ, ja, slutade. Han gjorde det. Chris Paul. Ja. Vem har gjort flest assist i NBA:s historia? Ja, det är ju Scott Skiles. Alltså över hela karriären. Inte en match. Jaha. Ja, det är väl John Stockton. John Stockton, ja. Och Magic Johnson, Mark Jackson. Ja, såklart, ja. De där vanliga tråkiga namnen. De vanliga. Sen är det även Kevin Porter, Isaiah Thomas, Tiny Archibald, Oscar Robertson och Guy Rogers. Kul för dem. Sista frågan här på siffran nummer 11. Nämn en spelare som 2013 blev arresterad för att ha försökt ta med en pistol i handbagaget på en flygplats i Seattle. Vad har det här med nummer 11 att göra? Du får se när du kommer på vilken spelare. Okej. Pistol i handbagaget. Var han aktiv vid tillfället? Inte som basketspelare. Nej. Kanske som något annat i och med vad han packade. Jag vet inte, men... Okej, en pistol i handbagaget på ett flygplan 2011. Vad sa du? 2013? 2013, ja. Vem fan kan det vara? Alltså, det är någon galning. Jag säger att det är Kirk Snyder. Nej, det är kungen själv, Bill Russell. Jaha. Blev alltså arresterad. Vad var historien bakom det här? Jag vet inte. Jag vet ingenting mer än att det här hände. Det är väldigt svårt att säga på något om det. Vilken jävla cliffhanger ändå. Ja. Och han hade nummer 11? Eller? Nej, men han har vunnit 11 ringar. Åh, oh, jävlar. Han måste alltså skaffa ett till finger. Ja, eller sätta den någon annanstans. På kuken? Ja, kanske. Get that garbage out of here! Okej, det är ju mars. Mars månad som i basketvärlden är känd för en sak och bara en sak. Vet du vad jag tänker på? March Madness. March Madness. Alltså collegebasketens slutspel på något sätt. Just det. Har du hunnit kolla någonting hittills? Nu är de ju nere här på Sweet 16-nivå, vilket är väl då kvartsfinaler. Ja, just det. Det spelas en del basket hittills där alla de här skitlagen har åkt ut och sådär. Precis, ja. Precis. Jo, men jag har hunnit kolla tillräckligt för att kunna bilda väldigt starka åsikter om vissa spelare. Alldeles för starka åsikter baserat på ganska lite fakta egentligen. Har du några snabba spaningar sådär? Några takeaways hittills då från turneringen? Jag såg 3/4 av en UCLA-match och kan konstatera att Lonzo Ball är... Han är ju väldigt bra. Ja, trist. Det är trist ändå. Man har ju hört talas mer om Lonzo Balls pappa och hans bröder än vad man har hört talas om Lonzo Ball själv. Men av det man vet från resten av hans familj så måste han ju vara alltså en fruktansvärd figur. Ja, alltså tyvärr. Han verkar inte vara det, tror jag. Eller inte i den matchen. Men hans familj, eller hans farsa i alla fall, gör ju att man aldrig kommer kunna riktigt tycka om den här killen, tror jag.
Alltså hans farsa, han skulle ju liksom, han skulle ju sprinta 5 kilometer bara för att komma nära en mikrofon. Han gör allt för att få synas och höras hela tiden. Alltså han är fan överallt den mannen. LaVar Ball som han heter. Precis. Men tror du inte att det kan vara så att han håller på att ta över No Chill Gills roll som det största internettrollet i basketvärlden? Kan det inte vara så att han bara driver? Fast jag vet inte, men grejen är att han är inte ett internettroll, för att han är ju inte ett troll på nätet. Han är ju liksom bara en troll i, ett troll i verkliga livet. Det var sant. Alltså han behandlar ju liksom verkligheten som att det vore liksom en Twitter rant. Det är, han är ju gränslös liksom. Ja, men han tror ju att han är anonym och kan säga precis vad som helst. Ja, jag tror inte att han tror att han är anonym. Jag tror att han älskar det här. Det här är det bästa som han har väntat i liksom 40 år på det här ögonblicket när han ska få skina. Men vad är det han har sagt? Han har sagt väldigt, väldigt mycket konstiga saker. Alltså han började väl liksom bubbla upp här för, ja, det var väl för ett par veckor sedan liksom som man började höra talas om honom, för att han sa att ja, men han liksom började snacka upp sina söner. Han har ju då Lonzo Ball som spelar vid UCLA, och sen är det han den här LaMelo som vi har pratat om tidigare, som spelar i Chino Hills High School tillsammans med sin andra brorsa LiAngelo Ball, och nu ska ju de två också gå på UCLA. Och han har väl liksom snackat om att säga, men det här är liksom de bästa spelarna i hela världen, och sen så, jag vet inte vad det var som startade allting, men han har ju bland annat sagt att han söker nu liksom sponsor för sina söner. Och han begär, eller han kräver, $1 miljard för att skriva på en skodeal. Men då får man hela familjen, och då antar jag att det innefattar LaVar Ball själv också. Han har väl satt någon typ av värde. Han är säkert också värd ett par 100 miljoner i hans ögon. Ja, och han sa ju också att så här, I'm asking for $1 billion, but I only want 100 million up front. Han har alltså tänkt igenom det så långt att han liksom, han har typ ett kontrakt färdigskrivet hemma, så det är bara, ett skobolag behöver bara komma dit och skriva på liksom. Han är gränslös alltså. Han har ingen verklighetsuppfattning. Han är ju liksom mer hybris än Napoleon. Men sen så sa han ju också det här med att Lonzo Ball will only play for the Lakers. Ja, just att om han blir draftad av någon annan så kommer han inte spela där. Som Gigi Lan Lan sa när han skulle bli draftad av Milwaukee Bucks. Ja, just det. Och hur gick det? Han skrev ju också in i sitt kontrakt, han Gigi Lan Lan. Ja. Han hade ju inskrivit i sitt kontrakt en minutgaranti, att han var garanterad minst 20 minuter per match. Fy fan att vara coach för en spelare som har det. Vad gör man där då? Vad hände med han? Han skulle väl göra comeback i Lakers i den här säsongen? Ja, han var med preseason. Satt han där? Jag tror kanske till och med att han var med när säsongen drog igång, med att han blev kickad för typ Thomas Robinson ganska snart. Då vet man att man är dålig. Då har man inte mycket att hämta i NBA. Ja, det har man inte. Men han satt på ett sånt skönt kontrakt som var typ så här. Kontraktet stod typ så här: om du är dålig så får du inga pengar, om du är bra får du 12 miljoner. Alltså typ ett sånt kontrakt. Jävligt lönsamt för Lakers att skriva ett sånt. Ja, det är sjukt. Men troligtvis så är ju Jian Lian, har han ju åkt hem och är en riktig jävla stjärna hemma i Kina igen. Säkert, han är nog väldigt omtyckt. Mm. Okej, men tillbaks till LaVar Ball. För det senaste han sa, det var ju det mest spektakulära. Och det var ju att han sa: back in my heyday I would kill Michael Jordan one on one. Såklart. Såklart han skulle. Och han har liksom en väldigt märklig beskrivning av hur han skulle liksom lägga upp för strategi i den här en mot en matchen mot Jordan. Han säger så här: I would just back Jordan in and lift him off the ground and call a foul every time. And when he fouls me,
I do a jump hook to the right or the left. He cannot stop me one on one. He better make every shot, cause he can't go around me. He's not fast enough, and he can only make so many shots outside before I make every bucket under the rim. Det här är, alltså, människor, den personen som stod där när han sa de här grejerna och spelade in det, vad fan de gjorde, att den bara inte vände sig om så fort han började prata och gick därifrån. Man lät någon prata så här länge och säga såna här helt löjliga grejer. Ja. Och för att ge lite ytterligare kontext, så LaVar Ball i hans heyday då, ja. Så han gjorde en säsong vid ett division 2 college som heter Cal State, och där snittade han typ 2 poäng. Ja, precis. Det var hans samma säsong så snittade Michael Jordan 35 poäng i NBA. Det sätter det lite i kontrast, kan man säga. Han har ju också gått ut och sagt, han har kallat ut de här legendernas söner också. Lever mycket på det. Han har sagt, Kareem got sons, Magic got sons, Jordan got sons, Shaq got sons, and all their sons are whack. Det är också så jävla taskigt. Alltså vadå, LeBrons unge, kallade han ut LeBrons unge? Nej, inte LeBron, Shaq och Jordan och Magic och Kareem har han kallat ut. LeBrons unge är väl grym till att börja med, och han är typ 8. Exakt, han är typ 8 år. Det var, ja. Det hade ju varit lite väl starkt i så fall. Bara hänger ut en 8-åring. Ja. Nej, men han är ju otrolig, den här människan. Och det här gör ju att, alltså, det här vill man ju inte ha. Just som Lakers-fan blir man ju orolig om man nu skulle välja Lonzo Ball i draften. Men vill man... inte det bästa som kan hända den insomnade Lakers-organisationen? Man vill inte ha den här jävla farsan på alla matcher. Och... man vill inte ha det här oljudet bara. Det är hemskt. Men förhoppningsvis är det någon i Lakers där som stänger ner honom och säger att nu får du vara tyst. Typ. Alltså, det här är en man du inte kan kontrollera. Det hoppas jag att du förstår. Nej, jag vet inte. Jag är väldigt kluven. Det är synd, för han verkar väldigt bra, Lonzo. Ja, jag har också sett lite grann av honom. Han har game faktiskt. Ja, verkligen. Han kan skjuta lite och han är ganska atletisk och en ganska skaplig playmaker. Ja, en rätt grym stor playmaker också. Ja, lång. Han är lite Jason Kidd. Mm, det säger han. Ska vi skita lite? Vi skiter i LaVar Ball och Lonzo Ball och hela deras jävla släkte. De har fått alldeles för mycket airtime. Verkligen. Men har du någon annan spaning sådär snabbt från March Madness som är vettig att ta upp här? Ja, jag såg att Rick Barry, den gamla NBA-legendaren, har en son som spelar på ett college nu som heter Canyon Barry, som också skjuter straffkast under hand förresten. Det är härligt. Canyon Barry, född 94, är Rick Barrys yngsta son. Rick Barrys äldsta son, Scooter Barry, också en gammal NBA-spelare. Scooter? Han spelar nog inte i NBA, men han spelar... Jo, jag tror han har lirat. Ja, kanske han har. Han är i alla fall född 66, så det är 28 års skillnad mellan Rick Barrys äldsta och Rick Barrys yngsta barn. Hur många barn har Rick Barry? För jag vet att han har ju Scooter, sen är det ju John och Brent. Just det, och sen har han en brorsa till i liksom den åldern. Eller en son till. Sen har han en dotter däremellan, tror jag. Och sen så tror jag Canyon är den enda ynglingen. Så han har liksom han har ju egentligen producerat nästan 3 generationer av söner och döttrar. Och döttrar, ja precis. Han är ju, det är väldigt imponerande det han har lyckats med här. Ja, ja, alltså det är inte, han visar ju att han fortfarande har bra fysik. Det har han ju definitivt, han kan säkert... han kan säkert lira fortfarande också. Han kanske ska möta LaVar Ball en mot en. Ja, det hade varit något att se. När LaVar Ball lyfter upp Rick Barry och kallar foul på honom varje gång. Du, alltså, jag måste bara återvända lite snabbt till det här en mot en grejen. Vissa människor är så distanslösa i sättet, alltså kvaliteten på, som de tror är på NBA-spelare. Att de tittar på NBA och så ser de den här killen som sitter längst ut på bänken. Typ så här. Ja, Brian Scalabrine. Och så tänker de så här, fan vilken usel jävla spelare liksom. Ja, han ser ju usel ut på planen. Och sen tänker de så här, fan, när jag var i den åldern, då hade jag tagit honom. Alltså, jag hade lika gärna kunnat sitta där på bänken och liksom fylla på vattenflaskorna. Ja, det... Men och det var ju liksom med Brian Scalabrine, det var ju vid ett tillfälle så hade han ju blivit så häcklad liksom för
för det här att säga, men Brian Scalabrine är sämst i NBA. Han liksom, du kan kasta in vem som helst, de är lika bra som honom. Men då så mötte han ju någon av de här personerna som liksom trodde att så här, men det är klart jag slår Brian Scalabrine en mot en, han är ju sämst. Och mötte honom i en mot en match. Och bara dominerade honom, vann med 21-0. Såklart. Såklart, han är ju en NBA-lirare. Han är klart han kan lira liksom. Ja, alltså hur kan man tro liksom att det är så här, det finns, vadå, hur många spelare finns det? 400 i NBA typ. Ja, om det finns 400 platser att spela liksom i den, basketens absoluta finrum, tror man verkligen att den som är nummer 400, att han är dålig? Som att det är så svårt att fylla ut de här platserna typ. Nej men precis, alltså vi snackar ju om att man plockar ju folk från hela världen. Man har liksom typ, hur många miljarder människor har man inte att välja på? Nej men precis. Nej, alltså ja. Brian Scalabrine hade ju, han hade ju sett honom i svenska basketligan, så alltså Tony Bisaccia och sådär som vunnit MVP och 4 år i rad, det är bara att gå hem. De har ingenting att sätta emot. Nej, alltså Scalabrine snittar ju 50 poäng och 100 returer i basketligan. Basketligan, definitivt, det gör han. Idag skulle jag tro att han skulle nog droppa 30 idag i alla fall i ligan. Ja, det är alltså tveklöst, i alla fall mot Malbas. På tal om ligan, har du sett att man kan köpa ett League Pass för basketligan? Jag såg det igår, eller fick höra om det igår. Det kostar 89 spänn per match. Det här måste vara någon typ av bedrägeri. Ja, men det är ju throwback till det som Jämtland höll på med för flera år sedan, som jag berättade om i ett annat avsnitt. Det är, också, ja, men det måste, det är ju samma sak. Men det här måste väl vara inspirerat av Jämtland? Säkert. Det kanske är, du vet, att de har så här varit lite smarta här och liksom franchisat sitt koncept till basketligan och bara rakt av liksom bara bytt loggan och sen kör på samma skakiga och usla plattform. Ja, mycket möjligt. Men då tänker jag att de har ju, eller vad jag hörde så har de kommentatorer och sånt på de här matcherna. Om man det, vill köpa dem. Vart hittar man sådana människor? Jag vet inte, men du och jag kan väl göra det? Det hade varit fantastiskt. Varför har vi inte blivit frågade om att kommentera en basketligamatch? Nej, det är märkligt faktiskt. Det känns som att inte vi får någon kärlek. Alltså. Vi får inte den kärlek vi förtjänar. Det är konstigt. Det är så jävla märkligt. Ingen spons, ingen kärlek. Nej, jag förstår inte. Lite kärlek får vi. Vi ser ju de här som gillar alla våra Instagram-bilder och sånt. Vi älskar ju alla som lyssnar, det ska vi ju säga. Alltså, det är inte er det är fel på. Nej. Det är ju bara alla andra som inte lyssnar och inte ger oss kärlek. Ja. Men återigen då, till March Madness. Ja. Rick Barry var vi på någonstans där. Hade du någonting mer? Ja, just det. Jag såg Vanderbilt som vi svenskar har lite extra kärlek för, eftersom att vår favorit Jeffrey Taylor gick där i många år. Såg de spela sin första match mot Northwestern, som var, de var tydligen där. Det var första gången den skolan lyckades ta sig dit till turneringen överhuvudtaget. Och de coachas av Doug Collins son. Mm. Om du kommer ihåg Doug Collins, som coachat runt lite i NBA, ja, och kommenterat NBA och sådär. Jag kommer inte ihåg vad hans son heter, men han coachade där i alla fall. Så Doug var där och kollade. Och sån här som Julia Louis-Dreyfus, du vet hon som spelar Elaine i Seinfeld. Mm. Hennes son spelar tydligen i laget. Så hon var där och kollade också. Ja, eller han har någonting med laget att göra i alla fall. Jag tror inte han fick komma in på planen. Vilket jävla kändislag ändå. Riktigt kändislag. Och de mötte ju Vanderbilt där i första omgången. Lyckas vinna på att när det återstår, säg 10 sekunder kanske av matchen, och Vanderbilt precis lyckas lägga i en layup så att de leder med 1, så får deras ena guard där fnatt och springer fram och avsiktligt faular motståndarens point guard, för han tror att de ligger under med 1. Typiskt osmart. Typiskt osmart. Bjuder på 2 straffkast och förlorar sen matchen. Åker ut, får åka hem igen. Han får åka och fiska tillsammans med Chandler Parsons. Sen, här ska ju tilläggas, jag säger inte att det här är anledningen till att han gjorde något dumt, men jag säger heller inte att det inte är anledningen till att han gjorde något dumt. Han hade den här konstiga ostbågefrisyren som vi har pratat om tidigare, den här spelaren. Marcus Smart-frillan och så vidare. Exakt. Det har väl bevisats gång på gång att det är bara en massa idioter som har den där frisyren. Ja, men det verkar så. Tills motsatsen är bevisad så får man ju jobba utifrån den tesen.
Om jag liksom skulle vara någon typ av så här NBA prospect, då skulle jag passa på nu att vaccinera mig mot den frisyren. Vaccinerar man sig mot den frisyren? Jag antar att man rakar av sig allt hår. Ja. Madre mia! Madre mia, que triplazo de prigioni! Så med anledning av att det nu är March Madness och att man nu håller på och scoutar liksom alla nya draft picks här som ska poppa upp i sommar och ja, det liksom leder ju till mycket förväntan. Och all förväntan kan ju inte införlivas, om man säger så. Finns ju de som har hyst stort hopp och som gjort så många besvikna. Så att vi tänkte helt enkelt att vi ska göra en bracket här också, eftersom att det är det alla håller på med just nu och gör sina brackets. Pratar om sina brackets. Det är bara brackets överallt liksom. Brackets on brackets on brackets. Så vi tänkte att vi gör en bracket där vi helt enkelt sätter ihop en bracket för att avgöra en gång för alla vem som är den sämsta draftpicken någonsin. Alltså the biggest draft bust ever. Under 2000-talet. Mycket spännande. Så som vi har tänkt att lägga upp det här i alla fall, att vi nu, ända fram till draften den 22 juni, kommer att beta av en matchup per avsnitt i den här bracketen för att till slut komma fram då till att kröna en vinnare. Just det. Och den här veckan så, ja, du kan väl få berätta vilka som står mot varandra i den första åttondelen. Ja, just det. Den här veckan har vi, alltså första veckan här, första matchen, där ställer vi Adam Morrison mot Nikolas Skitisvili. Skits. Exakt. Ja. Så vårt jobb nu, det är ju helt enkelt att försöka lista ut vem av de här som är sämst, eller som var liksom det sämsta draftpicken av de två. Ja, just det. Så att vi kan väl klunsa här om vem som får gå ut först med sina argument. Okej, då kör vi. Sten, sax, påse alltså. Ja, vad hade du? Jag ser ju inte dig. Sax. Jag har sten faktiskt. Jag vann. Oh, du tar den. Okej. Okej, då kör vi här. Jo, alltså så här är det ju i den här matchupen. Nog för att Nikolas Skirisvili är en sopa utav liksom extraordinära mått, så kan man ju säga minst sagt detsamma om Adam Morrison, the stash. Han valdes alltså som trea av Bobcats 2006 framför bland annat Brandon Roy, Rudy Gay, JJ Redick, Kyle Lowry, Paul Millsap och Rajon Rondo. Ändå respektabla namn, även om det inte är några liksom super killar. Han gick rakt in i första femman i Bobcats, och efter 23 matcher så tappade han den platsen till Matt Carroll, vilket säger en del om kvaliteten på hans spel. För att Matt Carroll, som vi känner till mycket väl, han var den enda vita shooting guarden jag någonsin har sett spela med sleeves. Ja, just det gjorde han faktiskt. Han såg ut som en Allen Iverson som gick på Harvard. Innebandykorpens Allen Iverson. Något åt det hållet. Han såg ju bizarr ut på sitt sätt. Han ser ut som en revisor som spelar basket med sleeves. och om man summerar liksom Adam Morrisons karriär, så spelar han 161 NBA-matcher i sin karriär, vilket motsvarar typ 2 säsonger. Och han har också blivit tradad för Vlad Radmanovic efter att Vlad Radmanovic har varit ute och åkt skidor och typ brutit halva kroppen. Han har ramlat i backen. Och så försökte han ljuga om det också. Det var snowboard han hade åkt. Ja, det var, förlåt, det var snowboard, inga fakta. Jag kommer ihåg det här, mycket väl. Sen så lämnade han NBA efter att bara liksom ha suttit på bänken 2 säsonger i Lakers. Gör en comeback i Besiktas 2012, alltså 3 år senare. Men får lämna Besiktas efter bara någon månad för att han inte fick någon speltid. Tog sin show vidare till Serbien, där han spelar ett par matcher, hinner med att få en diskvalificerande foul i en Euroleague-match mot Bayern München. Oj. Och vad gör Adam Morrison, som är liksom som är det mest karaktäristiska för honom, vad gör han när han får en diskvalificerande foul? Han börjar gråta. Han sätter sig på bänken och börjar gråta. Såklart han gör.
Det är det han gör. Det här summerar ju vilken typ av kille han är. Men nu kommer jag till kärnan i mitt case. Det här är liksom bara, jag har peggat bollen. Nu ska jag slå iväg den. Ja. För det är ju så här att det värsta med honom är inte det han gjorde på planen, utan det är saker han har gjort utanför. Och Jared Dudley, han har berättat om vilken typ av person Adam Morrison är bakom kulisserna. Mm-hmm. Och han säger att Adam Morrison duschar inte. Han duschade aldrig efter matcherna eller träningarna. Och han hade under ett helt år på sig samma tre polotröjor som han bara varierade. Och Jared Dudley tror inte att han tvättade dem heller. Sen så sa också Jared Dudley att Adam Morrison tuggade någon typ av tuggtobak som han sen bara kastade liksom på väggar och sånt. Och det var också så att i Bobcats så fick Gerald Wallace en gång tvinga Adam Morrison att duscha för att han luktade så äckligt. Att de vägrade liksom sitta i bussen med honom. Så Gerald Wallace tvingar in honom i duschen. Usch. Ja. Ja. Sen har ju Kyle Wilcher, den här långa liksom 12:e mannen i Rockets, som han har gått på Gonzaga under ett par år när Morrison återvände dit som någon typ av assisterande coach. Han har ju berättat att Adam Morrison har en preppingbunker också hemma. Jaså? En bunker redo ifall något skulle skita sig? Ja, han har typ så här, du vet, han har liksom flera ton stora säckar med torkade bönor och sånt där. Tänk att sitta i en bunker med Adam Morrison när han luktar och tuggar tobak. Ja, det är en fruktansvärd tanke. Fast man får gilla att han är förberedd. Ja, det får man. Jag tycker inte att bunken i sig talar emot honom, mer än att säga att han är väldigt konstig. Nej, han är konstig också. Och på frågan om vad han har i sin källare så har Adam Morrison svarat: "It's a lot of ammo. To someone not used to seeing guns, it's going to look like I'm a crazy person." Och jag skulle väl kanske säga att det kanske bara är så att han är en crazy person. Ja, det låter ju tveklöst som att han är en crazy person. Ja, och sen har vi hans hår och hans mustasch. Och den tänker jag inte prata något vidare om. Utan, ja, jag tycker att det här, all summa som har rum, så tycker jag att det här gör att han förtjänar att gå vidare i den här tävlingen. Ja, det är ett starkt case är det, definitivt. Vad är han för person? Man tänker ju som en hippie när man ser honom. Och att han är skum och gillar att gå barfota och inte duschar och sånt. Men att han har massa vapen hemma och har en bunker och så, det är så... Det rimmar inte. Oerhört märkligt. Nej, det går inte hand i hand riktigt. Nej, det är verkligen inte. För han är ju sån som man tänker att han sitter hemma och gör sina egna batiktröjor. Och röker så mycket gräs. Ja, exakt, precis. Men det är inte så att han sen efter det, han tar på sin nya batiktröja, är lite så här, har lite munchies efter sin joint och går ner i källaren och bara drar fram liksom ett granatgevär som han sen går ut och avfyrar i sin trädgård och skjuter ett av sina boskap. Nej, det håller inte. Det är ingen som gör så. Det är bara Adam Morrison som lever så. Och sen dessutom börjar gråta efter att han får en diskvalificerande foul. Ja, precis. Han är så skör samtidigt som han är så jävla edgy. Det är ett bra case, men det är inte han som förtjänar att gå vidare i den här matchen. Nej. Nej. Det... Vad har du på Skeets då? Nikolas Skeetisvili har vi. Och det är ett namn som jag tänker inte säga det mer. Så vi kallar honom Skeets, eller Skeeter, eller något. Jag orkar inte säga Skeetisvili längre. Skeeter på det. Okej. Skeeter. Skeeter plockas nummer 5 2002 av Denver Nuggets. Lite senare då än Morrison. Eller senare i draften, tidigare i år, så att säga. Alltså 2002, nummer 5. För att förstå den här picken så måste vi liksom kolla och backa bandet och kolla lite på processen bakom varför han blev vald. Om man ser på vad som var hett i NBA på den tiden, om vi jämför med nu när alla vill ha nya Steph Curry, du vet, sådär. Så på den tiden ville ju alla ha nya Dirk Nowitzki, såklart. Mm. En gänglig vit europé som bara helt plötsligt har massa skills typ och kan skjuta. En sån vill ju alla ha. Året innan Skeets blev draftad så hade ju Memphis hittat Pau Gasol till exempel, som såg ut att bli en ny sån här spelare.
Och Denver kände att det här vill ju vi också vara med på. Det här ska vi också ha. Denver hade ju då, som tur var för dem, en insider med fingret på pulsen i italiensk basket, kan man väl säga. En person som tidigare jobbat för klubben och även coachat dem lite grann. En man som heter Mike D'Antoni, kanske har hört talas om. Ja, de känner vi till väl. Ja, de känner vi igen. Spelat mycket i Italien, koll på italiensk basket. Där, ja, han tipsade Denver helt enkelt om att i Benetton Treviso i Italien, där finns, det finns han. Den nya Pau, eller nya Dirk, eller nya Kevin Garnett. Jorgens Dirk Nowitzki. Jajamän, en supertalang där från Jorgen. Snittade väl knappt 7 poäng och precis under 2 returer per match i den italienska ligan. Men enligt Mike D'Antoni, så här har vi en grabb med skills nog att spela på 4 positioner i NBA. Bara han får växa in i sin kropp. Det är en sån här klassiker som man alltid får höra. Så bara växa in i sin kropp. Det händer ju sällan. Mike D'Antoni fortsätter. Han kommer få spela vinge till en början i NBA tills han har börjat packa på muskler. Då kommer han kunna bli en förödande kraft under korgen. Och det var ju, det var uppenbarligen tillräckligt för Denver att D'Antoni sa så här, för enligt skrönan så såg de aldrig en Skeeter spela innan de draftade honom 2005, utan de gick liksom på de här 6,6 poängen och 1,8 returer på 11 matcher i Italien och D'Antonis lovord. Men det här är ju alltså, det är på samma sätt som vi har sett spelare komma till basketligan, att någon har sett ett YouTube-klipp. Ja. Och sen dyker spelaren upp i match direkt till nästa hemmamatch. Precis, för det här var typ innan YouTube till och med, så här, de har bara hört en historia om honom. De har väl kanske sett honom på AOL eller något sånt. på Skeeters egen MySpace-sida. Där har han ett mixtape. Exakt. Ja, nej, och sen kom han ju till NBA där då, draftad 2005. Och rookieåret blev väl, det blev hans bästa år som rookie. Det bästa året han någonsin skulle ha i NBA i alla fall. Med siffror på 3,9 poäng och 2,2 returer på 29% från golvet. Inte så starkt. Inte jättestarkt, inte riktigt vad D'Antoni och Denver hade hoppats på när han kom. Följande 3 säsonger spelade han 91 matcher sammanlagt för 4 olika lag innan han liksom bara försvann. Ja, men han joinade väl D'Antoni i Suns en säsong också? Nej, han var aldrig i Suns. Joho. Var han det? Joho. Jo, det var han. Ja. Det var han sista. Han spelade 12 matcher i Phoenix. Det stämmer bra det. Gjorde 7 minuter per match där. 5 matcher i Minnesota innan dess. Ja. Ja, nej, han är ju dålig. Det är han ju absolut. Väldigt men vad, dålig. Men vad skulle Denver ha tagit då? Ja. Det är en bra fråga, för det här, alltså 2002 är ju många som säger den sämsta draften som någonsin har ägt rum. Mm. Och man säger ju också att Skeeter är den sämsta draftpicken i den här draften, vilket säger en hel jävla del om hur dåliga det är. Nej, det måste finnas någon som är sämre. Ja, men sämre rent i vart han blev tagen. Okay. Alltså han blev ju tagen 5:a. Framför, alltså bakom honom hamnar ändå Amare Stoudemire som gick och har en helt okej karriär, och Caron Butler, också en ganska bra spelare. Tayshaun Prince där bakom. Alltså, inga stora namn kanske förutom Amari, men det är fortfarande betydligt bättre än Skeeter. Ja, man får ju säga det om Amaris karriär. Han äger trots allt ett basketlag i Israel nu, och fansen har gjort en buss till honom. Ja, precis. Det är ingen som kommer göra en buss till Nicolas Skeeter. Han bor nog i en buss. Ja, han harvar ju runt nu fortfarande. Han är ju fortfarande aktiv. Han är i Bahrain, tror jag. Ja, mycket möjligt. Han, 2015 skrev han på för Clippers och var där i typ 2 veckor under sommaren. Sen släppte de honom innan säsongen ens hade börjat. Riktigt sjukt. Mm. Men, men om det är någon som behöver en snubbe på 2,13 som är helt okej på att lägga i öppna höger layups. Mm. Ring Skeeter, han verkar vilja spela. Ja, Malbas dyker upp. Ja, de kan behöva en sån här spelare. Jag tror alla i ligan kan behöva en Skeeter. Ja, ja, alltså Skeets, han är väl bäst i ligan ändå. Förmodligen. Förmodligen. Kanske inte ändå. 3,9 poäng och 2,2 returer på 29%. Det är alltså hans bästa säsong i NBA. Vem skulle vara bäst i ligan idag av Adam Morrison och Skeeter Wiley? Det skulle Morrison vara, utan tvekan. Han kan skjuta fortfarande. Ja, men han har ju inte spelat basket alltså på 5 år.
Men han, det enda han har gjort är att han har liksom skjutit vapen och inte duschat. Ja. Tänker du spela försvar på en sån spelare eller? Tror det finns någon i ligan som tänker guarda Morrison? Hans största styrka är att han inte har duschat på 5 år. Nej, men alltså Skiris Willi är ju en sån här, han är lite för lång, men annars är han ju ligacenter rakt av. Det finns ju såna här redan. Mm. Ja, det är ju typ, Kjellbom eller? Ja, Kjellbom och Skits är ju samma människa. Om man bara får växa in i sin kropp och bygga på sig 20 kilo muskler. Se upp. Ja. Nej, det är sant. Okej, okay. Men alltså, fan, hur ska vi avgöra det här då? Jag tycker det blev svårt nu. Det var jättesvårt. Alltså om de två då, i sin likt LaVar Ball, i sin heyday, möts i en mot en. Ja. Vem vinner? Den vinner väl Morrison. Eller? Gör han det? Kommer Skiris Willi backa in honom och lyfta upp honom från marken och kalla foul? Det är möjligt kanske att han gör det, men det är också den enda chansen han har att göra poäng. Eller han kommer inte göra poäng. Det är möjligtvis att det slutar 0-0 för att Skiris Willi faular ut där Morrison möjligtvis. Han kommer inte göra poäng. Men Morrison, han kommer ju också, jag vet inte, han kommer ju börja gråta och grejer också under den här matchen. Du vet så här, om Skiris Willi, han kan ju, alltså det är lätt att bryta ner Adam Morrisons psyke. Om han, du vet så här, han kallar en foul som Skiris Willi vet, det är inte en foul. Då kommer ju Adam Morrison, alltså han kommer ju bli helt förstörd och börja gråta och liksom gå och hämta sina vapen. Ja, det är fan sant. Om vi kollar, kasta sin tobak på Skiris Willi. Men om vi kollar så här då, vilken spelare har haft störst impact på sitt lag? Mm. För vi ser, Denver tradeade ju senare Skits till Golden State tror jag. Och fick bland annat en draft pick där som senare vändes till Allen Iverson. Så på ett sätt så lyckades de ju trada Skits för Allen Iverson. Ja, det är ju bra GM-arbete där. Det är väldigt bra. Medans Charlotte, de fick tillbaka en skadad Vladimir Radmanovic och blev dessutom av med Shannon Brown i samma grej. Som var bra i Lakers. Han blev bra i Lakers, ja. Ja, alltså ska man gå på meriterna också, så är det ju så att Adam Morrison har ju vunnit 2 ringar. Och jag tror, nu har inte jag kollat upp det exakt, men jag tror ingen har spelat så få matcher men ändå vunnit 2 ringar. Alltså han är snabbast till 2 ringar någonsin. Det är faktiskt väldigt imponerande. Men då har han också bara spelat 2 slutspelsmatcher under de åren. Var inte så, vann inte han college typ? Han gick långt från Gonzaga. Nej, de gick till final, Gonzaga mot UCLA. Ja, just det. Och Gonzaga ledde i matchen med 17 poäng i andra perioden, eller andra halvlek, de spelade 2 halvlekar. Ja, just det. Och UCLA bara åt i kapp och gick om i slutsekunderna och vann. Och Adam Morrison föll ju ihop då vid mittplanen. Det var då bara, han började gråta liksom, och bara bölade som fan. Och sen så, vet du vem som kom och hjälpte honom upp från golvet? Ronny Turiaf. Nej, det var inte det. Det var inte ens hans egna lagkamrater. De var så trötta på honom då. Och han luktade väl så äckligt. Så att det var UCLA's Aaron Aflalo som till slut skrapade upp resten av Adam Morrison från hallgolvet. Och tvingade in honom i duschen. Det kanske var senaste gången Adam Morrison duschade. Det kan vara det. Nej, det var i och för sig. Gerald Wallace tvingade honom efter det. Det var ju senare. Men jag skulle ändå våga påstå att så här, visst, Skiris Willi var ju dålig. Alltså dålig basketspelare. Mm. Men han var ju åtminstone rumsren. Och han var ju inte livsfarlig. Så att, alltså, på så sätt så kan jag väl tycka att liksom, är man så äcklig som Adam Morrison verkar ha varit här, så jag tycker ändå att det väger alltså. Jag köper det. Och om man kollar på vad Charlotte missade när de tog Morrison, alltså vilka spelare som gick efter honom där, så är det ändå värre än det Denver missade. Ja, och det var ju på något sätt hela också grejen med Adam Morrison draftpicken, varför den blev så dålig också, var ju liksom för att det här, att det var ju Michael Jordan som hade tagit över organisationen. Ja, och typ han hade väl köpt laget och sen bara bestämt att så här, eller bara gått in och sagt, ja, det här är mitt nu.
Ja, precis. Nu är jag GM, jag ska drafta. Och det här var den första draften. Och han liksom skulle ju ta den här nya stjärnan till Charlotte. Och sen tog han Adam Morrison. Och sen var det ingen, alltså sen hatade alla på Jordan och ingen litar på han längre. Nej, just det. Så att det, ja, det var ju liksom mycket historien kring det. Hur det blev så dåligt för alla parter liksom. Jo, just det. Mm. Det finns ju en viss historia bakom Skiris Vila här också. Man kan ju gissa här att D'Antoni kanske sålde in honom lite grann för att få Amari Stoudemire för sig själv. Några plock senare. Det var ju... Fan vad smart han är i så fall. Genialiskt gjort i så fall. Vilken jävla så här machiavellisk kupp han planerade. Jävlar, de är sugna på Amari. Jag får sälja in den här Jorgen. Skiris Vili. Skits. Ja, men ska vi säga att Morrison går vidare? Jag köper dina argument faktiskt. Ja, okej, okay, men då skickar vi vidare Skiris Vili. Vi skickar vidare Adam Morrison och sen får Skiris Vili åka och fiska. Ja, det är precis så gör vi. Grattis Adam Morrison, du är vidare till åttondelsfinal. Ja, det är väl snarare så att vi ska gratulera Skiris Vili för att han inte går vidare. Han fick åka och fiska. Det är väl det som är endgame här, att åka ut. Ja, det är faktiskt sant. Grattis Skiter. Ja, men vad kul. Vi återkommer då nästa vecka med en ny matchup, en ny åttondelsfinal i vår stora bracket. Och vi kanske ska göra så att ska vi börja lägga ut matchupsen i bracketen på Instagram och Facebook inför. Så att man kan gå in och liksom, ja, men ladda lite inför. Ska vi göra det? Ja, det tycker jag att vi gör. Så att den kan ni hitta på at Garbage Time Podcast på Instagram, eller ja, samma på Facebook, där heter vi också Garbage Time Podcast. Ska vi droppa nästa matchup redan nu? Ja, varför här? Inte? Ska vi göra? Då säger vi så att i nästa avsnitt, då är det Marvin Williams mot Derrick Williams. Uff, det är en jävla tuff matchup alltså. Den är tuff, kan gå hur som helst. Den här kommer jag får ta tjänstledigt. Jag måste jobba på den här hela veckan. Det hade jag också gjort om jag hade haft ett jobb. Ja, men vad härligt. Ska vi lämna det här avsnittet som det är kanske? Det är kanske dags. Jag tror fan att det är dags. Det känns bra. Mm. Det har varit ett kul avsnitt där, tycker jag. Ja, ja, men. Himla trevligt som vanligt att sitta här och få prata med dig, Niklas, i en timme och snacka skit om diverse olika perifera figurer i basketuniverset som har krusat vår horisont. Ja, men precis, det är samma. Men då säger vi så att vi hörs igen nästa tisdag. Och som vanligt kan ni ju ställa era frågor på @GarbageTimePodcast. Har ni några sponsorförslag eller vill investera i vår nya augmented reality app, så hör ni av er på samma mailadress. Och med det sagt så, ja, då hörs vi nästa vecka. Det gör vi, håll höjden. Då håller jag ribban. Ha det gott. Skit. Bye.